2. Hej och välkomna till Fråga mig. Jag har mobilen på ute i köket. Och jag ska svara så ärligt på alla era frågor. 51 stycken. Hit it. Kom igen, nu kör vi. Jag har en livlina, som ni ser. Och den kan jag dra i för att byta fråga med bara en enda gång. Så om det kommer en riktigt så här saftig fråga som inte jag har lust att fråga eller svara på, så kommer jag dra den här, bara så ni vet. Så jag tycker vi börjar nu, eller hur, plantan? Vi sätter igång. Kör era frågor nu. Julia, vad tycker du man ska göra när man har en pojkvän som är väldigt svartsjuk? Skulle kännas bra att få svar från en så intelligent person som du. Hör och häpna. Tack Julia för att du tycker att jag är intelligent. När det kommer till svartsjuka så har det bara med osäkerhet hos personen att göra. Jag har varit själv väldigt svartsjuk. Och det har grundat sig i en enorm osäkerhet som jag har haft. Jag är en trygg kille, men i vissa frågor så har jag varit otrygg. Och det är så svartsjuka spelar ut sig liksom. Om han är smart så låter han dig göra precis vad du vill i ert förhållande liksom. Och sen beroende på vad du gör så får han ju avgöra om han vill vara kvar i det här förhållandet eller inte. Jag verkar vara en bra tjej ändå, så jag tror inte att han behöver vara orolig överhuvudtaget. Johanna Karlsson, nämn 3 sjuka saker du fått av fans. 3. Jag får egentligen bara fina saker från mina fans, men jag minns i början så fick jag så här stora rötter, morötter och så här konstiga kålrötter typ utanför min dörr där jag bodde, och så stod det haha på den. Det var ganska weird. Något annat som jag fått är salladsbestick och trädgårdsredskap. Jag vet inte riktigt vad jag ska med det till. Jag har ingen trädgård. Men den dagen jag får en trädgård, då vet jag vad jag ska använda grejerna till. Topp 3? Nej, jag vet inte. Det är typ det sjukaste jag fått, som jag fått, tror jag. Ja. Bella, om du fick ändra några saker som du anser är ett problem här i Sverige, vad skulle det då vara? Vad skulle du lägga pengarna på? Jag skulle framförallt lägga pengar på utbildning och skola och göra en reform när det kommer till skolan. Jag tror att ungdomar idag, eller barn, lär sig på ett helt annat sätt än vad vi gjorde under min generation och generationen innan mig. Vi kan inte ha kvar samma system på utbildning, och det är barnen som vi ska satsa pengar på, för det är de som kommer bli nästa generation. Det är så otroligt enkelt att tänka så, men vi kastar pengar på fel saker. Så lärare och skolor måste få mer pengar, mer kärlek. Linnea Winroth, kan du fortfarande ta ett 4-struket C? Inte idag, eller? Jag vet inte om det är ett C, men det är högt som fan. Tack. Tintin, jag är 30 år och har verkligen ålderskris. Vill inte bli gammal. Hur känner du? Nojar du över din ålder? Nej, Tintin, inte längre. Jag gjorde det. Som 20-åring och 25-åring så hade jag enorm ångest för min ålder. Och det grundar sig för mig i en osäkerhet också. Att jag inte var riktigt trygg med den jag var. Att ha ålderskris grundar sig i någonstans att man vill att det ska vara som det är nu. Och då är man också inte trygg med nuet. Man vill någonstans behålla någonting, eller hur? Så jag tror att man måste bara så här, bli lugn i sig själv, älska sig själv, bli trygg. Och när man är trygg, då bryr man sig inte om vilken ålder man har. Det är samma sak som min träning. Jag tränade sjukt mycket för eran skull, för att ni skulle tycka att jag var snygg.
Jag tränar aldrig för min skull. Men nu när jag inte tränar längre för er skull, nu tränar jag bara för min skull och vara hälsosam. Det spelar ingen roll att jag har lite fettvalkar på magen. För att jag älskar mig själv ändå. Det spelar ingen roll. Det finns ingen utanför mig som kommer säga till mig: du har en fettvalk. Och det kommer ta på mig. Det handlar bara om att liksom hitta sig själv. Ålderskris, strunt i det. Du är fin som du är. Och din ålder, det spelar ingen roll. Mimmi Nilsson, har du någon gång skickat nudes? Ja, det har jag, självklart. Till min tjej såklart. Majsan, är du en person som gråter lätt? När grät du senast och varför? Ja, det skulle jag säga. Majsan, jag är en gråtig person för att jag har känslorna väldigt nära till hands. Och jag säger till hands för att jag använder dem i mitt liv. Jag låter dem skölja igenom. Jag låter känslor få vara en del av mitt liv. Hur kul är det att ha ett liv som liksom ser ut så här? Du vill ju känna kärlek och hat och ilska och du vet, upp och ner. Det ska bara vara mycket känslor, känslostormar. Men för det så ska du inte liksom... Det kommer en känsla, jobbigt, och sen släpp den. För det är härligt att liksom måla med hela paletten av livet. Du måste leva. Så jag gråter gärna. Det gör jag gärna. Och när jag grät senast, det var nog... måste varit förra veckan. Förra veckan. Nästa fråga här, får vi se. Kim, spontanrappa för oss. Oj. Ni vill att jag ska göra en Gustav Skarsgård här. Får se. Nej, det går inte. Jag har några bra, fast de har jag skrivit. Jag är liksom ingen flow-rappare, tror jag. Tyvärr. Ska jag dra den här nu? Nu är den här nere. Men det kanske inte gör något. Ska jag busringa Erik Segerstedt? Du får välja. Ja, men då ringer jag. Häng kvar. Jag ska bara hämta luren. Ska vi se. Erik Segerstedt. Ringer jag. Oj. Hi, my name is Brad Pitt, and I'm a movie star. But I also work part-time as an assistant for Eric Sagerstedt. Unfortunately, for some reason, he can't come to the phone right now. Please leave a message after the tone, or even better, text him. You can also send an email to ericsagerstedt@hotmail.com. På riktigt, Erik. Skärp dig. Det var ju sämsta telefonsvaret jag någonsin hört. This is Brad Pitt and I work occasionally for Eric Segerstedt. Nej. Men kul. Nästa fråga. Elin, dina låtar är underbara. Tack så mycket. Kan du sjunga Så som himlen för oss? Okej. Så som i himlen, så på jorden. Var det inte så vi sa med sanningen svider? Du sviker din broder. Finns det någon kärlek kvar? Jag tror vi vill, jag tror vi kan. Vi måste lyfta upp varann till himlen, till himlen, till himlen. Amanda frågar här, om du måste bilda ett nytt EMD, vem skulle då vara E och M? Jag vill inte bilda ett nytt EMD.
Jag vill att det ska bara vara samma EMD som det alltid varit. Så det blir Erik och Matte som jag väljer igen. Så det är så. När var din värsta period i livet och varför? Frågar någon. Jag tror min värsta period i livet har nog varit ganska nyligen, bara för några år sedan, i 25-årsåldern. Då var jag ganska förvirrad och visste inte vad jag ville. Jag trodde att jag visste vad jag ville. Och var ganska sökande i både själsmässigt och karriärsmässigt. Och var liksom gödde fel identitet i mig. Det finns en gammal så här, indiansägen om 2 vargar. Att det finns i varje människa finns det 2 vargar. En är kärlek, en är vänskap, en är liksom harmoni, fridfullhet. Den andra är girighet, ondska och förvirring, kaos. Du får välja själv vilken varg du vill göda. Och i väldigt många år gödde jag fel varg, känner jag. Men nu har jag tagit tillbaka hundskålen och gett det till den sköna vargen. Så i 25-årsåldern. Fato. Fråga här. Har det någon gång hänt att du söker upp gamla videos på dig på YouTube? Nej, men det händer att mina polare gör det ofta när vi har fest. Bara för att jävlas med mig. Och det uppskattas absolut inte alls. Älskade du, heter någon här. Vad tyckte du om att det stod överallt om Molly, dig och Erik Saade när du och Molly blev ett par? Var det jobbigt? Vad är dina tankar om det som hände? Nej, jag minns inte att jag tyckte det var jobbigt. Men däremot så förstod jag nog hur han såg på det. För det är nog känsligt. Och jag förstår situationen att den var liksom prekär. Men idag är det långt bakom oss alla 4. Eller alla 3. Vi mår jättebra. Jag och Molly mår bra. Och Erik och Molly har en jättefin relation. Jag och Erik har också en bra relation. Vi sågs för inte så länge sedan och var ute och festade. Skål för kärleken. Vad tycker du om personer som äter kött? Anonymis. Jag tycker inget speciellt om människor som äter kött. Möjligtvis att de inte har liksom orkat tänka till ett varv extra. Folk har inte riktigt empatiskt engagerat sig och tänka hur ett annat liv blir bemött eller behandlat. Varje dag sker en enorm slakt världen över. Och det är djur som är lidande för våran skull. Jag vill inte ha del av det. Men jag dömer ingen som äter kött. Men jag skulle vilja att alla som äter kött tänker ett steg till. Vad kommer den här biten ifrån? Om ett träd faller i en skog och ingen är där, hörs det då? Ja. En klassisk filosofisk liten conundrum. Ja, det tror jag. Absolut. Visst hörs det? Absolut. Diana. Vad är det värsta du gjort på scen? Hörde du, Diana? Det värsta som hänt mig är nog... Alltså jag har fått mycket tuppar på scen. Att man så... Det har hänt. Och sen har jag ramlat av scenen. Rätt ner på rumpan. Jag har sagt saker som jag inte menat. Jag har varit full på scen. Men det värsta jag nog gjort på scen är nog att ta på mig en 7 kilo tung blinkdräkt och hoppa och sjunga och försöka sjunga samtidigt. Det är nog det dummaste jag gjort när jag tänker efter.
Ellie, när skrev du din första låt och hur gick den? Jag tror att jag var 13-14 när liksom första låten skrevs ordentligt. Man har ju liksom plinkat och hade några fraser för sig själv innan. Men första låten, 13-14 bast. Ja, kanske 15. Ja. Och den gick så här. Did you feel the summer breeze that filled us up with love? Or did it pass you by and only hit my heart? Little Cupido failed his mission and hit me with an arrow meant for two. I was shut down and then I fell in love with you. Så gick det. Maja, du är i en amerikansk kärleksfilm. Skådespela som om du är kär i den gröna växten till höger och säger snälla gå inte. Jag kan förklara på engelska alltså. Okej. No baby, please, no. Listen, I can't explain. I'm sorry. Don't touch me. Okay, listen. I know we can work this out. I just know. Listen, if I just water you once or twice a day, I know I will never forget you again. I will never forget you. Always be by your side. Funkar det? Jag är nöjd. Jag tror jag får rollen. Emilia, vilket parti röstade du på förra gången det var val? Jag röstade grönt, gjorde jag. Som i Miljöpartiet då. Se vad ni har för frågor. Hemskt. Hur reagerade du när du hörde vad som hänt i Paris? Är du orolig att det ska ske liknande terror i Sverige? Jag tyckte det var fruktansvärt. Vidrigt att höra det som hände i Paris. Det som pågår just nu i världen är ofattbart faktiskt. I alla fall för den generationen som vi är. Vi har aldrig varit med om det här på det här sättet. Det börjar liksom krypa närmare och närmare. Och jag tycker det är sjukt obehagligt. Självklart är jag orolig för att det ska hända i Sverige. Men samtidigt lever jag efter den skolan att jag inte vill vara rädd. Jag är inte rädd. Jag tänker inte leva i rädsla ifall något händer. Att leva ett liv i rädsla är att inte leva alls. Och jag tror att det är det den andra makten vill. Att vi ska bara gå runt och vara rädda hela tiden. Smäller det så smäller det. Dör jag så dör jag. Men jag tänker inte vara rädd fram tills att jag dör. Jag tänker leva livet fullt ut och skita fullständigt i att folk vill skrämma mig liksom. Moa. Visa senaste bilden på din telefon som du tog. Åh herregud. Det var faktiskt en bild till Molly. Nej, jag kan inte göra det här. Det går inte. Har jag redan dragit den här? Fan. Okej, där kommer du zooma eller? Jag måste förklara det här nu. Det kommer bli jättekonstigt. Jag skickar inte såna här bilder till Molly. Jag lovar. Men det var så här att jag skulle till gymmet idag. Och jag kom aldrig iväg. Så jag tränade hemma. Och så höll vi på att smsa massa fram och tillbaka. Och då skrev hon, vad gör du? Då sa jag att jag har tränat och jag har fått pump i mina tuttar. Och så här ser det ut när jag har pump i mina tuttar. Herregud, att jag gör det här. Det är sjukt. Är ni beredda? Fan. Så, ser ni? Räcker det? Fan. Ja, det var det.
Jag skulle egentligen kunna visa dem istället, rakt av, så får ni se dem. Sandra, hur skulle du ragga upp en tjej om du var singel? Och vilket ställe är det bäst att träffa henne på? Om jag var singel på riktigt och ville ha flickvän, då skulle jag nog söka efter en tjej på typ universitetet. I ett bibliotek. Eller på en ravefest. Jag skulle inte gå på krogen. Jag skulle absolut inte försöka träffa henne på större plan. Tänker jag. Och jag skulle gå fram och bara säga, ge henne en komplimang, tror jag. Och, för det är ju det yttre man ser först. Eller om det är så att hon sitter och läser en fett intressant bok, då bara, hej. Vad handlar den om? Bananer i pyjamas frågar. Sjung Blinka lilla stjärna medan du har vatten i munnen. Ja, eftersom jag har dragit i mitt snöre så det är väl bara att göra det. Ja. Tada! Erika här. Vad är det värsta ryktet du har hört om dig själv? Låt se, få se. Det värsta ryktet om mig själv. Alltså, jag har skonats väldigt mycket, tror jag. Eller så har jag inte snokat på Flashback, men det var ju ganska mycket spekulationer kring min sexuella läggning förut. Vilket jag inte har något emot om folk spekulerar i. Det spelar ingen roll. Sen så... min pappa ringde en gång och var sur på mig för att han hade fått reda på att han skulle bli farfar via tidningen då. Och då hade han ju läst att det var något omslag som prydde att där jag skrev att jag ska bli farsa. Och då ringde pappa och sa, fy fan, varför säger du inte till mig att jag ska bli farfar? Fy fan. Ja, det var ett ganska roligt rykte. Hur märks det på dig att du är kär? På mig märks det inte. Ser ni inte på det? Jag är lycklig, jag är harmonisk. Ja, jag mår bra. Man väcks. Det händer något i ögonen, i kinderna. Liksom. Man bara, så, när jag är kär. Eller när jag, ja. Nummer 27 här, tjejen frågar. Jag har verkligen jättedåligt självförtroende och jag undrar om du har något tips på hur man kan bli mer självsäker. Ja, det har jag nog. Så här är det. Jag tror först och främst att alla vi människor, vi får olika förutsättningar. Vi har mammor och pappor. Ibland har vi inga föräldrar som ger oss den kärleken. Jag fick otroligt mycket kärlek från min mamma. Vilket har gjort mig till en trygg kille. Men har man inte fått det eller har fått det ändå och är osäker, så handlar det om att man måste lära känna sig själv. Det är självkännedom om vem man är. Och sluta leta efter faktorer utanför din kropp. Det här är egentligen bara en organisk maskin som du huserar i. Det här är liksom en organisk robot som du kan styra. Jag är inte Danny Saucedo. Jag är inte min kropp, jag är inte mitt namn. Jag lever bara i den här kroppen. Precis som du lever bara i din kropp. Lär känna dig själv, vad du tycker om. Lär dig älska dig själv. Tala om för dig själv varje dag i spegeln. Jag är fin, jag är vacker, jag är älskvärd. Jag är värd att prata med och tycka om. Och börja tro på det du säger. För allt sitter här uppe. Det är en jobbig väg, absolut. Men det börjar här. Och du måste bara liksom hitta dig själv. Och då kommer du bli självsäker. Och då spelar det ingen roll vad andra säger utanför. Kan man ha lite fett på magen och finnar i pannan utan att bry sig.
Vilka 2 kändisar skulle du ha som päron? Vilken favorit-emoji har du? PS, älskar dig också som i himlen. Tack så mycket. Jag älskar dig också. Och min favorit-emoji... Jag ska kolla. Den som jag använder nog mest är... Let's see. Det är ju ett rött hjärta. Den använder jag mest. Men så gillar den här Unicorn. Den nya lilla enhörningen. Den är helt fantastisk. Den förklarar så mycket liksom, tycker jag. Och om jag hade 2 kändisar till föräldrar. Då hade jag nog valt... jag tycker att Brangelina skulle adoptera mig också. Det hade varit rätt mysigt. Få hänga. Ligga mellan Brad och Angelina och bara... Well, how's life? Det hade varit kul. Med alla mina småsyskon liksom. Det pinsammaste som har hänt mig... Uff. Ja, det är några grejer alltså. Jag vet bara inte vilken jag ska berätta om. Den här har jag berättat förr, men jag kommer ändå ta den för att jag tycker att den är sjukt pinsam. Det här var typ kanske 1 eller 2 år efter att jag hade varit med i Idol. Jag hade precis varit med i EMD. Folk började känna igen mig på stan liksom. Och jag ser en polare Samuel, han står och snackar med några som jag inte känner igen. Jag tänkte, vad är det för crew han hänger med liksom? Men jag såg honom. Det var på Kulturfestivalen i Stockholm. Och jag springer fram till honom. Och så tar jag tag i hans bröstvårta och nyper så här. Blåtutter. För man är otroligt smart och det är det killar gör liksom. Så jag sprang fram till Samuel, tog hans bröstvårta och vred om. Och den här killen tittar på mig och bara... Aah! Och jag ser att det här inte är Samuel alls. Och alla hans polare vänder sig om. Och de tittar på mig förvånat och bara, vad i helvete? Vad? Inte det där... Och jag har inte släppt den liksom. Jag bara... börjar skrika och så vänder jag mig bara därifrån. Och springer därifrån. Otroligt pinsamt, jag vet. Men nu efterhand tycker jag faktiskt ganska kul. Men då var det jävligt pinsamt. Min flickvän då tyckte att jag var jävligt märklig. Vad gör du? Vem är det där? Jag vet inte. Så. Förlåt om du ser det här. Dig som är nöp i bröstvårtan. Tina, jag ska dansa för er. Okej. Det är väl bara att göra. Vad ska jag dansa då? Ser ni mig? Now watch me whip and watch me nay-nay and watch me whip, watch me nay-nay, watch me whip, watch me nay-nay. Nej? Mina knän. Vilma, TH. Danny boy. Om jorden skulle gå under och du bara levde en timme till, hur skulle du ta vara på tiden? Jag skulle nog facetima med min mamma som är i Bolivia. Och så skulle jag facetima med Molly som är i Falun. Och skulle sitta inne hos min bror och göra allt det här. Och ringa över pappa. Det skulle jag nog göra. Bara vara med mina nära och kära. Skicka lite sms också. Typ till hela världen. Hej då. Kan du visa dina tatueringar och berätta lite mer om dem? Det här är min första tatuering som jag gjorde. Eller egentligen det här är min första tatuering. Det är en mustasch som har gått bort. Den gjorde jag i Miami. Lite kul grej. Sen, det här är egentligen den första stora tatueringen jag gjorde. Och det är en Merkaba. Ett energifält kan man väl kalla det för. Med The Flower of Life innanför. Och sen har jag en mandala utanför. Det här kallas för
sacred geometry och är någonting som är de elementära grundstenarna för hur hela universum och livet är skapat. Här har jag de 5 elementen. De 5 platoniska soliderna på fingrarna som påminner mig om att livet är alltid mycket mer än ett par nya jeans eller en cool frilla, den nya doften, några Instagram-rumpor eller vad än som bara brusar framför mitt ansikte. Så är mina tatueringar handlar bara om att få mig att komma ihåg vad ursprunget är för något. Det är esoterisk kunskap och jag är väldigt intresserad av mer än vad våra forskare tror sig ha kommit på. Jag tror på väldigt mycket metafysik istället för bara den här kvantfysiken. Jag vill gifta de här 2 olika grenarna där spiritualism och forskning liksom möts. Kolla upp det, googla. Vad kostade min lägenhet? Johan. Jag undrar om det är Johan som jag köpte den av. Min lägenhet betalade jag mycket för. Jag betalade, kan den gått på precis under 6 miljoner. Nu lever jag på nudlar. Johanna, kan du visa din bakgrundsbild på mobilen? Ja. Det är Molly. Om du inte förstod det. Så jag har fått massa sms här. Tina, tror du inte att Molly snart är sugen på en ring? Jo, det kanske hon är, jag vet inte. Jag kanske ska fråga henne. Om hon är sugen på en ring. Tycker du att jag ska fråga? Fiffi, vem är du mest rädd för och varför? Jag är inte rädd för någon, tror jag. Nej. Fiffi, som jag sa lite tidigare i de här frågorna så vill inte jag vara rädd. Möjligtvis är jag rädd för mig själv. Och mina begränsningar som jag sätter för mig själv. Men jag är inte rädd för någon. Britt-Marie, har du någon gång testat droger och i så fall varför? Ja, jag har testat droger. Och jag tror att det är en nyfikenhet som finns hos människan. Och jag är utav den sorten som tycker att man ska prova för att veta vad man pratar om. Jag kan inte läsa i en bok och säga att det här får du inte göra och så ska jag leva efter det. Jag vill leva efter mitt egna liv, så jag har provat i länder där det inte är förbjudet. Och jag tycker att varje människa ska få bestämma själv vad som ska göras och inte göra. Jag tycker alkohol är absolut den värsta drogen som finns. Socker också en vidrig drog. Alla är beroende av skiten. Ja, en annan diskussion. Aja, hej fina du. 3 saker stunder i vardagen som gör dig lycklig. Jag börjar nog med att säga att vakna på morgonen gör mig lycklig. Jag slår upp ögonen på morgonen och så säger jag idag kommer det bli en bra dag oavsett yttre faktorer. Oavsett vad som händer, om vädret är dåligt eller om någon ringer och säger att du får sparken eller
Jag låter inte yttre faktorer påverka mig. Det är jag som har kontrollen över hur jag uppfattar saker. Så att jag är alltid lycklig på morgonen. Sen försöker jag bibehålla det där. Det kan vara svårt. En annan sak som får mig lycklig är ju att få käka lite mat. Och den tredje skulle jag väl säga är väl att få gå och sova med den man älskar. Vanne, fint namn. Vem handlar Dör för dig om? Har du kontakt med personen den handlar om? Sjung den. Den handlar om alla mina vänner genom åren. Alla mina bästisar. Och även om det var liksom bara en sommarbästis så handlar det om honom också. Det handlar om min bror. Det handlar om dagisbästisen. Mellan- och högstadiebästisen. Om gymnasiebästisen framförallt. Sebastian Larsson som jag skrev låten ihop med. Vi var uppe i Åre. Han, jag, Molly och hennes bästis Roshi. Och han hade skrivit början på den här låten och spelar upp för mig. Han bara, vad tycker du? Jag bara, men den är helt sinnessjukt bra. Vi måste skriva klart den och vi måste skriva den om varandra. Och då sa Molly bara, ja den borde heta Dör för dig. Och vi bara, ja. Så det står den bakom Dör för dig. Och jag tror det är en sån här låt som alla kan känna igen sig i. Busstreck som man gjorde med sina polare när man var liten. En hyllning till vänskapen. Och nu ska jag sjunga den. Vi går från askan och rätt in i elden. Vi två kommer alltid vara så. Om allting skiter sig, du skulle dö för mig. Som jag dör för dig. Vi går från askan och rätt in i elden. Vi två kommer alltid bestå. For at the end of the day, du skulle dö för mig. Som jag dör för dig. Ja. Hur många selfies tar du per dag? Selfiekungen. Ja, jag skulle nog säga en selfie om dagen. Kanske. Men det är ingen som jag postar. Mest för bara så här. Hur ser jag ut? Ja, det var bra. Oftast använder jag mobilen som en spegel. Bara se om det liksom det ser good ut. Och när det ändå ser good ut så kan man ju bara föreviga det. Det är ganska kul. För många selfies om dagen är inte bra för magen. Vem frågade chans? Du eller Molly? Jag tror faktiskt att det var ingen som frågade chans, utan det blev mest så här. Molly ställde mig mot väggen och bara, du, ska det här bli något eller? För annars. Så jag bara, ja, absolut. Det var precis därför jag är här. För jag tänkte berätta för dig att så var det typ. Wow. Läs upp dina 3 senaste skickade sms och svaren. Okej. Jo, men jag skickar ut så här massa sms precis till alla mina polare. Där det står att jag ska ha jag skickar en bild där det står: nu på fredag släpps mitt svenska album. Hör vad du säger, men jag har glömt vad du sa. Det vill jag såklart fira tillsammans med dig och en vän. Och så har jag bjudit in dem till mitt första release-event någonsin. Så det ska bli jävligt kul. Och jag har inte fått något svara. Viktor, vilka egenskaper tror du folk ogillar hos dig? Det är svårt. Oftast det man ogillar hos någon annan är någonting som saknas hos en själv. Så kan det vara. Inte alltid. Det är inte så att jag är nej.
Men en egenskap som jag tror folk kan störa sig hos mig är nog att jag tar för mig. Jag tar för mig av livet. Jag kan få den känslan ibland av att folk kanske tycker att jag tar för mycket plats. Eller så är det bara en märklig uppfattning jag har om mig själv. Att det tar för mycket plats. Jag vet inte, bra fråga. Men jag tar mycket plats och jag vet att det kan i regel störa människor. Med människor som tar plats. Har du någonsin varit ett team med ett fan? Nej, jag har inte med ett fan. Alicia K. Har du någon gång fått dåligt samvete över hur mycket pengar vissa av dina fans har lagt på dig? Ja, det har jag. Jag har haft ännu sämre samvete över att de åker land och rike runt under vintern och inte har någonstans att sova. De bara sätter sig och fryser i någon park. Eller vissa utav dem har berättat att de har sovit i bilar. Och det får mitt hjärta att gå sönder. Det har aldrig varit kul. Det har hänt att jag till och med köpt hotellrum åt dem så att de kan sova någonstans. Så jag, Alicia, Kittele. Det vet du. Hur skulle du fria? Bara en fråga eller göra en show? Så man har ju tänkt på den här showen. Det hade ju varit askul och bara folk repellerar sig ner och det är fyrverkerier och sen kommer en svan och bara, sådär. Men jag är en enkel man så att jag tror att det skulle i så fall skulle flippa den så här. Ding! Och så skulle det landa precis på fingret så här, bam. Där blir det. Bara yes or no. Så skulle jag göra. Kajsa frågar här. Vänd dig om. Sen vänder du dig mot oss igen och säger kärleksfull. You like that, huh? Okej. Ska vi se här. You like that, huh? Vad sjuk request. You like that, huh? Ja, nästa fråga. Hur ofta googlar du på dig själv? Aldrig, ska jag säga. Krista, fint namn. Nej, jag googlar inte på mig själv. Det gör jag inte. Jag tror att jag googlade på mig själv någon gång när jag inte kunde hitta... Jag visste att jag hade gjort en intervju och jag ville läsa den intervjun. Men jag hittade den inte så att jag googlade Danny Saucedo intervju. Och jag hittade den inte. För det är ganska dumt att skriva så. För det finns en del på nätet om mig. Det fanns förut en tjänst. Jag är rätt dålig på nätet och söka. Och jag bryr mig inte så mycket heller. Men det fanns förut en tjänst. Man bara kunde skriva in sitt namn. Så kom liksom det senaste. Det kanske finns en sån. Men jag är dålig. Å andra sidan, jag bryr mig inte heller. Faktiskt. Speciellt mycket. Klara, har du någonsin fått ditt hjärta krossat? Och hur tog du dig igenom i så fall? PS, du är så fin och din musik är allt livet behöver ändå. Vad gullig du är, tack. Jag har aldrig riktigt... Jo, olyckligt kär har jag varit. Och det gjorde jävligt ont. Och jag trodde att det skulle liksom hända. Det var någon gång i högstadiet. Hon hette Emma. Och det var liksom... Allt indikerade på att det här kommer gå vägen. Men sen när det var dags att slå spiken i kistan. Så bara, nej, det blir inget här. Och det minns jag, det tog jävligt hårt. Det var en jobbig melankoli, jävla sorg alltså. But what doesn't kill you makes you stronger.
helt klart. Så att jag vet inte, jag fick bara ställa mig upp. Och så här är det ju. Om någon inte vill ha dig, då är det inte fel på dig. Punkt slut. Om någon inte vill ha dig så är inte den personen ämnad för dig. Period. Så är det. Om jag går fram till en tjej på krogen och säger tja, kan jag få ditt nummer? Och hon säger nej, jag ger inte ut mitt nummer. Då är väl uppenbarligen inte den här tjejen någonting för mig. Hade hon sagt ja, då hade det ju varit kanske en möjlighet. Hon kanske ändå inte är till för mig, men man kan inte döma sig själv utifrån någon annan. Utan det är bara fel person för mig. Punkt slut. Nästa fråga. Vad skulle du vilja att ditt nästa steg i karriären var? Några mål som du verkligen skulle vilja uppnå? Bra fråga. Jag skulle nog vilja liksom ta det här ett steg vidare. Jag skulle vilja göra mer show. För jag tycker om att stå på scen. Och jag tycker om att göra saker som ingen har gjort tidigare på scenen. Så mitt nästa steg är nog att liksom förbereda mig för att göra en väldigt stor show. Det skulle vara skitkul. Och en annan grej som jag brinner för, det är också att testa på skådespeleriet. Se om det finns något där för mig. Jag tycker det är väldigt kul att utmana mig själv. Så det är nog nästa steg, att hålla på med musiken ännu mer. Och sen testa en förgrening av det jag gör. Liksom, att stå på scen eller framför en kamera och skådespela. 2 frågor kvar. Okej. Twerk-kungen Emma Yao. Twerka. Fuck alltså. Jag har en kameraman här bakom mig. Han sitter och smörkar. Han är skitnöjd att han kommer få se mig twerka nu. Okej, hur är det man gör nu då? Finns det ingen musik? Kan man inte få lite bag här? Vad fan? Okej. Är ni med nu då? Nej, vänta. Okej. Nej, men vänta. Är det så? Det känns som jag juckar bara. Ska jag bara skaka den eller? Nej. Jag kan fan inte twerka. Ingen aning. Jag kommer ångra det här imorgon, känner jag. Nej. Jag börjar tänka på Drake-videon. Ja. Fuck it. Sista frågan nu då. Vad är det konstigaste som hänt mig under sex? Nu måste ju såklart... Nu hamnar jag i en jävligt prekär situation där jag inte kan berätta om någonting som har hänt mig och Molly. För jag vill inte hänga ut henne eller oss. Så då måste jag berätta om någonting som inte var med Molly. Vilket också är ganska keft. Så tack för det, Amani. Men det måste nog varit att en hund hoppade upp i sängen och ville vara med. Och det var helt okej för den här personen då. Vilket inte var okej för mig. Jag gillar djur, men inte under... You know. Tack som fan för alla de här sjuka frågorna. Askul var det. Det har varit svinroligt. Så vi tackar er för era sjuka frågor. Och vi ses på min Insta. Där jag kanske svarar på några fler sjuka frågor. Puss och kram. Älskar er själva. Var inte rädda. Allt är toppen.